I funktionsblock så har vi tillgång till ett årsur, det vill säga det här timeprog-blocket. Vi tar och lägger ut ett sådant block. Vi knyter det till en utgång. Och sedan dubbelklickar vi på det här timeprog-blocket för att konfigurera det. I det här blocket så kan vi hantera upp till 50 olika händelser, det vill säga 25 tillslag och 25 frånslag, där varje händelse blir som ett lager. Så det vi gör till att börja med, då skapar ett nytt lager, klickar på New. Vi knappar in den tid vi vill ha, vi kanske ska slå till den här klockan 8 på morgonen. Jag kan då här välja om det ska ske varje vecka i månaden och varje dag i den aktuella månaden. Jag kan även här gå över och välja om vi ska ha årligen, det vill säga den 8 mars varje år. Eller om det ska vara månadsvis, den 8 varje månad. Eller ett visst datum, ett visst år. Jag går tillbaka till periodiskt. Jag vill ha det här uret, säg varje vardag mellan 08 och 16.00 till exempel. Då väljer jag här då tillslagspunkt 8.00, måndag till fredag, varje vecka. Och sen klickar jag på ny för att skapa frånslagspunkten. Och jag vill då att den här ska slå ifrån 16.00 och klickar då på off. Och det är varje vecka och varje vardag. Och sen när jag är klar så kan jag ändra klicka på OK för att stänga det här. Eller gå över på summary-fliken här. Då ser jag mina inprogrammerade händelser. Här ser jag då att första lagret är till 08.00. Och den är från 16.00. Klickar OK, stänger det här blocket. Och det innebär att den här utgången nu kommer att vara till varje vardag mellan 8 och 16.00.